Om kort kommer att påbörja en turné i Sverige, så ni har möjlighet att höra honom betydligt mer där. Mitt herrskap får vi alltså lov att bjuda på Hot, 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 framförd av världens främste kalypsist, Arrow. Oh, how you feel in Sweden? Huh? Let me hear you say. Ole, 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 ole. Ole, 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 ole. Feeling hot, hot, hot. Huh? Yeah, man. Feeling hot, hot, hot. Feeling hot, hot, hot. Now keep your hands dropping on. She's hot.
waving your hands. Let me see your demo. Come on. Ja, den här publiken blir ärtslitande skådespel. Ska vi nu be vår västindiske gäst, Mr. Arrow, sjunga någonting för oss. Bye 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 b
hjärtats överseende ibland. Må ni få så många ägg och så många pussar som ni vill ha under den instundande påsken. Här kommer en första puss. Adjö.